Hej och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. I dagens video tänkte jag skapa den här clowniga, härliga Halloween-looken. Och det här är då första gången som jag ens skapar en clown-look. Så bear with me, ha tålamod, döm mig inte för det i kommentarsfältet. Och med det sagt tycker jag att vi rullar igång den här videon. Thank you.
Och svårare än så var det inte att skapa den här härliga, halloweeniga clownlooken på någon timme. Eller tog det 2 timmar? Jag tror att det tog 2 timmar. Hur som helst, jag hoppas att ni tyckte om den här videon i alla fall. Och om ni gjorde det så får ni jättegärna trycka 2 stora tummar upp så att jag vet att ni tyckte om den. Och även prenumerera på min kanal så att vi ses i nästa video. Ha det så jättebra! Mwah.